Det blir lite av en hyllning till en fantastisk munspelare, nämligen Toots Thielemans. Jag har lyssnat på han väldigt länge och snott otroligt mycket och sådär. Men ett tag så försökte jag liksom komma bort lite från hans spelstil, för att om man spelar en konsert så stod det lika mycket om Toots Thielemans som det gjorde om mig i programbladet. Och det tyckte jag, det är ju jävligt gött att liknas vid han. Men ja, jag var liksom i en ålder där jag verkligen tyckte att det var lite så här, inte jättekul. Man är i olika åldrar. Det vet ni väl, att man kan ha massa åldrar i sig. I alla fall så träffade jag sen Toots Thielemans mitt i den här perioden. På en spelning i Stockamöllan som ligger utanför Eslöv. Han gjorde en spelning på Gunnil Carlings trädgård faktiskt. Och så kände jag arrangören och Gunnil, så de liksom slängde in mig. Oj, förlåt. De slängde in mig till Toots liksom innan de skulle soundchecka och sådär. Nu måste du prata med Toots. Och då hade jag träffat han innan sådär. Och ja, men var väldigt nervös. Så jag sa, hello Toots, men vi är på Komalkastan i Stockholm. Fick jag fram. Väldigt nervös sådär. Han var, oh, slow down. I'm almost 90 years old. Okej, förlåt Toots. Sådär. Så berättade jag lite vad jag gjorde och liksom vad jag höll på med att spela munspel. Åh, tyckte han var superkul. Han var så en underbar människa, hur snäll som helst liksom, och bara väldigt massa kunskap, tips och vishet och humor, massa grejer. Och sen så bad jag han till exempel signera en skiva som jag har, så här, Best of Toots Thielemans, Columbia Records. Så gav jag, can you sign? I have not seen this one. Have you made it yourself? no, it's Columbia Records. Jag fattar inte skämtet. Så väldigt skönt nu. Och sen så började vi spela. Och så spelade vi lite blues och lite Days of Wine and Roses och sådär. Och sen så frågade han, ah, do you know Sophisticated Lady? Och så bara, ah, varför kan jag inte Sophisticated Lady? När Toots Thielemans frågade mig. Liksom. Jag vet att det är en av hans favoritlåtar. Fick jag erkänna, nej, jag kunde inte den då. Liksom. Han bara, you have to learn, it's a great chromatic study too. Höll han på att visa massa, jag bara, oh shit. Så satt han där och lärde mig massa grejer med Sophisticated Lady. Och sen, mitt i allt det, så sa han, ah, you should always invest in houses. Jaha, tänkte jag. Här kommer så här livscoach-tips från Toots. Yeah, you know, I've had a flat on Manhattan, house on Long Island, house in Brussels, and I had a bungalow in Brazil. Så han jätteglatt. Och så tillbaka till jazzen. Så väldigt grym snubbe. Jag tänkte, herregud, varför har jag längtat bort från denna man? Jag bara vill vara hur mycket som helst med honom. Och sådär, så ja, efter den eftermiddagen så startade jag, eller inte den eftermiddagen, men sen terminen på musikskolan, så startade jag det här bandet. Och även hela vår första skiva blev liksom som en lite inspiration från Toots Thielemans. Och jag fick ett brev från hans manager, om det var förra våren, vänta nu, nej det var 2014, det var förra våren, där det stod att nu går Toots i pension. Han är 91 år och kan ej längre hålla en hel konsert på den nivå han vill. Och då blev jag väldigt rörd och liksom, herregud, jösses, spela munspel till man är 91, åka världen över och gigga. Full respekt och hatten av och tusen tack Toots, för jag lärde mig Sophisticated Lady och fortsatte med jazzmusik. Så här kommer den. Tack för ikväll.